Nej, jag gjorde film innan det, så att jag gissar på att Ford så kanske 36-37 hästar max brutto då på bensin. Men jag ska gissa på lite mer. Jag ska gissa på 38 hästar kanske i maxvarv på bensin. Och i hon 440 ska jag gissa på max effekt på max varv på diesel 42 hästar. När man kör filmen så då blir det en sekund till ofta på YouTube än här. Och det tror jag är första sekunden som inte kom med. För det tar ett tag innan man kommer igång tycker jag. Det känns som man filmar innan. Nu kommer jag på 40 prick. Där. Nej, 40. Missade knappen. 45 stannar på 45.